Jag heter Johan Melin och jag är örlogskapten i svenska marinen och just nu så projektleder jag vårt 500-årsjubileum som firas under 2022. Med anledning av det så är jag också här idag på Maritiman och installerar och hänger en utställning om marinens historia och en presentation av marinen så som den ser ut idag. Det du kan få som besökare är att med hjälp av den tidslinje och sin mobiltelefon så kan du på ett lättfattligt och kortfattat vis lära dig lite mer om varför marinen ser ut som den gör, vilka uppgifter vi har haft genom åren och vi gör ett antal nedslag i viktiga historiska händelser, politiska beslut och andra aktiviteter som har påverkat marinens utformning och livet för de som arbetar i marinen. Den kommer att finnas här under samma period som vi har våra publika event och det är från helgen den 13, 14, 15 maj fram till sista helgen i september då vi packar ihop jubileumsåret och önskar armén lycka till med sitt 500-årsjubileum som går av stapeln nästa år.